skulle ni vilja gå på Davis Cup i Stockholm? Ja, gärna. Jag har alltså 4 biljetter här i min hand. Men ni måste svara rätt på en fråga. Åh, nej. Okej, är ni beredda då? Ja. Vi tar dig först här. Vilket land vann Davis Cup senast? Det var Kanada. Lite spökviskningar här borta. Nej, det är det här. Rätt! Okay. Då har du vunnit en biljett då. Jag har 4 biljetter här. Nämn en svensk spelare som har vunnit Davis Cup. Marcus Eriksson? Nej. Du tar en chans till. Får jag svara? Det ligger långt tillbaka. Du kan svara på den. Ja, du svarar. Björn Borg. Rätt! Åh, fan. Var någonstans spelas den här Davis Cup-matchen? Den här då? I Stockholm. Var? Vilken hall? KLTK, Kungliga. Just det, Kungliga. Bra! Vem möter Sverige nu i den här matchen, vet du det? Ja, Bosnien. Rätt! Yes, yes. Ni har alla 4 biljetter. Kan inte du dela ut dem då? Vänta, är det riktiga? Ja, det är typ på fredag. Hej Sverige!